hade någon dröm, en återkommande dröm i mellanstadiet redan. Jag var uppe och klättrade på något tak och så ramlade jag ner för taket. Men så fort jag hade ramlat, jag blev ju livrädd. Men när jag väl var i luften så gick det jättesakta ner. Och så dött så var jag på marken. Du jobbar heltid. Hur funkar balansen mellan jobb och fritid? Som sopgubbe jobbar man ju måndag till fredag. Skapliga dagar. Så i och med att det mesta hoppningen sker ju på helgerna. Yep. Och så då har man dem fria. Sen vissa dagar när jag hoppar i Stockholms fallskärmsklubb uppe i Tierp. I 13 mil härifrån. Då kan jag åka direkt efter jobbet och hinna upp. Och de hoppar ju fram till 8 på kvällen. Så det hinner jag ju göra några hopp. Då tänkte jag fråga lite om din fallskärmshistoria. Varför du började hoppa fallskärm? När jag sökte mig till någon militärtjänstgöring. Då var det direkt fallskärmsjägarna. Det var ju väldigt bra utbildning. Både vad det gäller landningsteknik och uthopp och allting. Väldigt mycket övande innan första skarpa hoppet. Men jag skulle ha tagit en genväg och gått en civilkurs. Eftersom det var bara fallskärmshoppningen jag ville åt. Vad tycker du är största tjusningen med fallskärmshoppet? Vet jag inte riktigt. Det är väl som säkert väldigt många säger. Men lite frihetskänslan och just det här att hoppa ut och se marken långt, långt nedanför. Och falla och sen väcklar ut en fallskärm och bara sväva omkring som en stor fågel. Här i den här hallen, det här tältet som är ett omlastningstält där vi tippar soporna på marken och sen skottar de upp det med en lastare. Ner i de här stora containrarna. Sen jag fick tillträde till det här lilla hörnet så kan jag köra oavsett väder och årstid. Så då kör jag 5 dagar i veckan. Kör efter jobbet, varje dag efter jobbet kör jag. För att få in det i ryggmärgen så att det verkligen sitter ögat, hälen, pricken. Försöker få till det genom att bara nöta. Och jag är ganska envis, så inget större problem så. Sen, om talangen vore lika stor så hade jag nog varit världsmästare sedan länge. De riktiga diskarna har ju en massa elektronik som visar exakt resultatet. 0 upp till 16 cm, beroende på var jag placerar foten. Det här är ju som sagt bara för träning. Den här är väl en knapp centimeter stor prick. Normalt är de 2 cm i diameter prickarna för på tävling. Och nu tränar du inför VM 2012 i Dubai. Vad är drivkraften? Det spelar nästan ingen roll vad jag gör. Jag vill alltid försöka bli så bra som det bara går. Jag är inte rädd för att träna. Jag har hållit på med just den här grenen av fallskärmshoppning sedan 2004. Kan man säga, 2005, så det är bara 7 år, så det är många år kvar till jag når den riktiga toppen. Tänkte jag att du kanske skulle kunna kommentera ett klipp av dig när du hoppar. Ja. Här ser vi hur jag kommer ner och nu har jag bestämt vilken anfallsvinkel jag vill ha. Det gäller ju inte att vara för flack så att man får svårt att nå fram och inte komma för brant och gå för fort ner. Det gäller att försöka vara så still som möjligt med händer och kropp. Här gungar det till lite grann, det är lite orolig luft. Men jag kommer ner och sätter foten någonstans i närheten av mitten. Okej, har du något så här tillbud som har hänt nu? Har någon gång gått fel? Ja. Det har det ju gjort. När jag sitter ju här och kan prata med dig så är det så allvarligt. Eller ja, det har gått bra för det var allvarligt. Hjärtat stannade en gång när jag var nere i Italien.
kraschade ordentligt och fick hjärnblödning och krossade hela högersidan av ansiktet och slet av hälsenan och krossade hälbenet på vänsterfoten. Och då var jag rejält illa tilltygad. De fick komma och hämta mig med helikopter. Jag hängde 80 meter upp, hade rakt ner till en massa stenbumlingar runt mig. Men hade tur och blev hängande tills de kom och rädda mig. Då hoppade jag från en klippa i Italien och hade en sån här wing-overall på mig. Man ser ut lite grann som en flygande ekorre. Och jag skulle flyga över en klippkant som jag såg. Jag provade en gång, flög nära klippkanten, vecklade ut skärmen och såg att det går ju att komma över den kanten. Och då nästa gång när jag gjorde det så gick det fel. Det blåste mot berget, jag var för nära klippan och armarna sitter ju fast lite grann i den här overallen. Så jag fick inte upp händerna och kunde styra bort från berget på en gång. Så jag åkte rakt in i berget. Studsade längs berget i 30 meter. Och sen, tack och lov, så blev jag hängande när jag hade ungefär 80 meter kvar ner till marken. Annars så hade det varit helt slut med mig. Hur långt i framtiden tänker du? Planerar du? Jag hoppas på att kunna fortsätta länge. Om allting stämmer med barn och jobb och boende, var jag bor. Och ekonomi såklart, det kostar ju en hel del. Men funkar det så vill jag fortsätta många år till.